Tjena allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Den här videon blir ny, vad tycker jag om? Vad tycker jag om den saken? Om nu måste man här, så är det igång. Vi ska egentligen ta ner den här almanackan. Det står 2020 och det är du inte med. Så från juli till december. Ja, men strunt samma, vi struntar i det. Ja, den kommer bli det, vad tycker jag? Vad tycker jag om natten? Vad tycker jag egentligen om natten? Jo, jag gillar natten. Absolut väldigt mycket. Är det lugnt och det inte händer någonting? Då är natten absolut det bästa jag vet. Innan man går och sover så brukar jag ibland titta på den där Haunting, Shino, Network, Girl eller någonting. Det är en sån här fake eller spökvideos-kanalen. Om jag kommer ihåg så kan jag länka den kanalen i beskrivningen. Jag älskar den kanalen men de videorna är fake. Ja, vad tycker jag om natten? Jo, jag tycker det är skönt. Man får gå och lägga sig, sova och allt vad det nu heter. Ja, jätteskönt för min del. Yes. Ja, det är skönt att sova. Och natten, det blir så tyst och skönt. Så när ni sätter ibland spökvideo på detta. Yes. Det är skönt. Och vad tycker ni om natten? Jag tycker det är roligt. Det är mysigt, det är skönt. Koppla av och allt och... Ja, ta det. Och vad tycker ni om natten? Jag tycker det är mysigt och... Skönt, stilla, lugnt och allt det sånt. Det är lite vad jag tycker om natten. Jag har alltid sagt att det är lite svårt att komma på. För min hjärna är inte som alla andra hjärnor. Liksom lite efter tycker jag ibland. Ja, så är det. Ja, men det var lite vad tycker jag om den här gången. Så hörs vi nästa video. Säger jag gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklar och dela. Så missar ni alla videor. Glöm inte bort att ni är bäst. Kommentera ett bästa vad ni tycker om natten. Så hörs vi nästa video. Hej då.